Välkommen till Svensk diktamen. Idag lyssnar vi på Jag handlar mat. Det är lördag morgon. Lina vaknar 8:00. Det är tyst i lägenheten. Hon ligger kvar i sängen en stund. Sedan går hon upp. Hon går till köket. Köket är litet. På bordet står en blå kopp. Lina vill dricka kaffe. Hon öppnar kylskåpet. Kylskåpet är nästan tomt. Det finns lite mjölk. Det finns inget bröd. Det finns inga ägg. Lina suckar lite. Hon säger tyst: Jag måste handla mat. Hon tar fram papper och penna. Hon skriver en lista. På listan skriver hon mjölk. Hon skriver också bröd. Hon skriver ägg. Hon skriver äpplen. Hon skriver pasta. Hon skriver kaffe. Listan är kort. Den är lätt att läsa. Lina läser listan en gång. Hon säger orden långsamt. Mjölk, bröd, ägg, äpplen, pasta, kaffe. Sedan tittar hon i skåpet. Där finns lite ris. Där finns lite salt. Hon behöver inte köpa ris. Hon behöver inte köpa salt. Hon tar sin jacka. Hon tar sin mobil. Hon tar sitt bankkort. Hon lägger listan i fickan. Hon går till hallen. På golvet står hennes skor. Hon tar på sig skorna. Sedan öppnar hon dörren. Utanför är luften kall. Men solen skiner lite. Det är en lugn lördag. Lina går ner för trappan. Hon går ut på gatan. Mataffären ligger nära. Det tar bara 10 minuter att gå. På vägen ser hon en buss. Bussen stannar vid hållplatsen. 2 personer går av. En man har en stor grön påse. En kvinna har blommor i handen. Lina går vidare. Hon tänker på sin lista. Hon vill inte glömma något. Efter 10 minuter är hon framme. Butiken har stora glasdörrar. På dörren står det öppet. Lina går in. Det är varmt i butiken. Det luktar bröd. Hon tar en korg. Korgen är röd. Den är inte tung. Först går hon till mjölken. Mjölken står i ett kallt skåp. Det finns många paket. Lina tittar på listan. Första ordet är mjölk. Och hon tar ett paket mjölk. Hon lägger mjölken i korgen. Sedan går hon till brödet. Det finns ljust bröd. Det finns mörkt bröd. Det finns små bröd. Det finns stora bröd. Lina vill ha ett enkelt bröd. Hon tar ett mörkt bröd. Hon lägger brödet i korgen. Korgen blir lite tyngre. Nu behöver hon ägg. Hon går långsamt mellan hyllorna. Hon ser ost. Hon ser yoghurt. Hon ser smör. Men hon söker ägg. Till slut ser hon äggen. De står nära smöret. Hon tar ett paket med 6 ägg. Hon tittar på paketet. Alla ägg ser hela ut. Hon lägger paketet försiktigt i korgen. Sedan går hon till frukten. Där finns bananer. Där finns päron. Där finns apelsiner. Där finns röda äpplen. Lina vill ha äpplen. Hon tar en liten påse. Hon lägger 4 äpplen i påsen. Ett äpple är stort. Ett äpple är litet. Alla äpplen är röda. Hon knyter påsen. Hon lägger påsen i korgen.
Nu finns mjölk i korgen. Nu finns bröd i korgen. Nu finns ägg i korgen. Nu finns äpplen i korgen. Lina läser listan igen. Hon behöver pasta. Hon behöver kaffe. Hon går till en lång hylla. På hyllan finns pasta. Det finns spaghetti. Det finns makaroner. Det finns liten pasta. Det finns stor pasta. Lina tar ett paket spaghetti. Hon gillar spaghetti. Hon tänker på lunch. Spaghetti med tomatsås är enkelt. Men tomatsås står inte på listan. Hon tittar hemma i minnet. Hon tror att hon har tomatsås hemma. Hon köper inte tomatsås. Nu behöver hon bara kaffe. Kaffet står på en annan hylla. Hon går dit. Det finns mycket kaffe. Ett paket kostar 40 kronor. Ett annat paket kostar 30 kronor. Lina tittar på båda paketen. Hon vill spara pengar. Hon tar paketet för 30 kronor. Hon lägger kaffet i korgen. Nu är listan klar. Lina känner sig nöjd. Hon går mot kassan. Vid kassan står 3 personer. Lina ställer sig sist i kön. Hon håller korgen med båda händerna. Korgen är ganska tung nu. Framför henne står en äldre man. Han köper mjölk och tidning. Framför mannen står en ung kvinna. Hon köper bananer och choklad. Kön går långsamt framåt. Lina tittar på sin mobil. Klockan är 9:10. Hon har gott om tid. Snart är det hennes tur. Hon lägger maten på bandet. Först lägger hon mjölken. Sedan lägger hon brödet. Sedan lägger hon äggen. Sedan lägger hon äpplena. Sedan lägger hon pastan. Sist lägger hon kaffet. Kassören säger hej. Lina säger hej. Kassören skannar maten. Mjölken piper. Brödet piper. Äggen piper. Äpplena vägs. Pastan piper. Kaffet piper. Kassören frågar om Lina vill ha en påse. Lina tittar ner. Hon har glömt sin tygpåse hemma. Hon ler lite. Hon säger ja, tack. Kassören ger henne en papperspåse. Lina lägger maten i påsen. Hon lägger äggen överst. Hon vill inte att äggen går sönder. Kassören säger priset. Det kostar 186 kronor. Lina tar fram sitt bankkort. Hon blippar kortet. Terminalen säger pip. Betalningen går igenom. Kassören säger tack. Lina säger tack och hej. Hon tar papperspåsen. Påsen är tung. Hon går ut ur butiken. Utanför skiner solen mer. Gatan är ljus. Lina går hem långsamt. Hon håller påsen nära kroppen. Hon tänker på kaffet. Hon tänker på lunchen. Hon är lite hungrig. På vägen hem möter hon sin granne. Grannen heter Sara. Sara säger hej. Lina säger hej. Sara tittar på påsen. Hon frågar om Lina har handlat. Lina säger ja. Hon säger att kylskåpet var tomt. Sara skrattar. Hon säger att hennes kylskåp också är tomt. De säger hej då. Lina går vidare. När hon kommer hem är armen trött. Hon ställer påsen på köksbordet. Hon tar av sig jackan.
Hon tvättar händerna. Sedan packar hon upp maten. Mjölken ställer hon i kylskåpet. Äggen ställer hon också i kylskåpet. Äpplena lägger hon i en skål. Brödet lägger hon på bordet. Pastan ställer hon i skåpet. Kaffet ställer hon bredvid kaffebryggaren. Nu ser köket fullt ut igen. Lina känner sig glad. Hon kokar kaffe. Hon skär 2 skivor bröd. Hon tar fram smör. Hon gör en enkel smörgås. Sedan sätter hon sig vid bordet. Hon dricker kaffe. Hon äter sin smörgås. Hon tittar på listan igen. Alla ord är klara. Mjölk är klar. Bröd är klart. Ägg är klara. Äpplen är klara. Pasta är klar. Kaffe är klart. Lina viker listan. Hon lägger den i papperskorgen. Sedan ler hon. Det var en liten sak. Men nu har hon mat hemma. Bra jobbat! Du har lyssnat på en enkel berättelse om att handla mat. Tack för att du lyssnade. Vi ses i nästa övning.